Då vill jag hälsa er välkomna till Pingstpuls här i Pingst Umeås kafévåning där det är alldeles fullt och ett myller av liv med människor ifrån alla möjliga delar av världen, men också ifrån Umeå faktiskt. Jag heter Ulf Sundqvist, är pastor i kyrkan här. Pingstpuls, det är en del av det sätt som vi använder för att försöka föra en dialog med det omkringliggande samhället. Och i år är det ju valår, det är ju 2018 och vi ska välja ett nytt fullmäktige. Vi ska välja nya politiker till landstinget och vi ska välja nya politiker till riksdagen. Och vet ni vad? Det är vi som bestämmer. Det är ju det som är så bra med demokrati. Där väger faktiskt min röst lika mycket som Stefan Löfvens. Känns bra tycker jag. Det är ju faktiskt också ett djupt kristet värde. Att alla människor är lika mycket värda. Det var ju faktiskt en del av det som Jesus Kristus talade om. Vi är jätteglada idag att ha två politiker ifrån två olika partier som i mina ögon har väldigt mycket gemensamt. Fast det säger de nästan aldrig. Vi ska väl se om de kommer att göra det idag. Vi har en representant ifrån Kristdemokraterna och ifrån Vänsterpartiet. Och båda dessa partier talar ju väldigt mycket om solidaritet. Vi får väl se om det går bra idag. Det är vice ordförande i äldrenämnden som brinner för äldre människor och alla människors lika värde. Hon äter gärna mexikanskt, helst kryddstarkt. Man blir gladare och riktigt het av det, menar hon. Säger varmt välkommen till Veronica Kerr, Kristdemokraterna. Ska trassla sig fram här genom... Ja, visst. Och här har du en mikrofon. Välkommen, Veronica. Tack så mycket. Man blir hetare av het mat. Nej, men jag säger det. Jag vet inte riktigt vad du har fel citat. Alltså, har jag? Nej, men man blir gladare av het mat. Ja, så blir man gladare av... Ja, men det står ju faktiskt här. Ja, men då så. Så bra. Ja. Ska vi också säga välkommen till informationschefen för Brottsoffermyndigheten som dessutom är hedersdoktor vid Umeå universitets samhällsvetenskapliga fakultet. Vi ska snart få reda på varför. Säger välkommen till Gudrun Norberg, Vänsterpartiet. Välkommen Gudrun. Här har du får komma nära här så vi ser dig bra och du kommer... Jag är lite liten, ja, men, ja. Men jag ska försöka. Känns bra här att stå omgiven av två kraftfulla kvinnor. Då måste jag göra en rättelse jag också. Jaha, okej. Okay. Jag har varit informationschef på Brottsoffermyndigheten. Men jag har fått en sån ålder nu och sån erfarenhet att man inte längre får vara i det vanliga arbetslivet. Men du, Gudrun, så jag fortsätter att arbeta, men på annat sätt. Gudrun, du är hedersdoktor. Ja. Vad kommer det sig? Det kom sig av att jag har jobbat länge omkring frågor som handlar om mäns våld mot kvinnor och barn. Och det har jag gjort med hjälp första... Ögonöppnaren var via kvinnojouren här i Umeå i slutet på 70-talet. Sen har jag varit lektor på Umeå universitet. Och jag är jurist i botten. Så jag fokuserar på de frågorna. Kvinnors och barns utsattheter. Skrev mycket om det. Och sen när jag började på Brottsoffermyndigheten så fick jag då möjligheter att driva fortbildningar. Bland annat för rättsväsende. Arrangera konferenser. Delta i internationella projekt. Och då tyckte man på universitetet att jag hade varit med både om att skapa och sprida viktig information och förändra för de här grupperna. Och det vill jag gärna fortsätta att jobba för det är långt ifrån färdigt på den kanten. Tack för den rättelsen också. Vi får se om vi fortsätter på det här sättet att jag säger fel och ni rättar. Liksom. Men nu är vi ju i en kyrka så att här finns mycket förlåtelse. Och sanning, eller hur? Ja. Du har snappat, hon har snappat predikan. Du, apropå det, Gudrun, nu har du ju varit med på, ni har ju båda varit med på gudstjänsten här
som alldeles för en stund sedan avslutades. Vad kommer du ta med dig ifrån den? Jag tyckte väldigt mycket om predikan. Och för mig gav det en ny dimension av nåd. Alltså, jag kan säga att det var länge sedan jag var på en gudstjänst. När jag växte upp så gick jag i söndagsskola i Pingstkyrkan i lilla Karlshamn, långt härifrån. Vi har många goda minnen därifrån. Men det som väcktes i predikan här, det tycker jag var, alltså nåd har jag tidigare tolkat som något som kommer uppifrån och ner. Alltså att man får be om, och det är någon som ger det. Och man får ödmjukt ta emot då, om man har tur. Men här gavs det en ny dimension som jag tycker är jätteviktig. Att nåd också innebär att jag får kraft, jag får en vilja eller iver till och med att göra gott. Och där tycker jag ju, om vi pratar om, vi lever i ett sekulärt samhälle. Jag är nog en del av det i stort. Men jag lever och har också ett parti, tycker jag, som väldigt högt håller en kristen etik. Och då blir den tolkningen av nåd väldigt viktig. Men jag tycker också att jag skulle vilja kugga på något där jag tycker att kristendomen är lite unik som religion. Och det gyllene regel finns i de allra flesta religioner. Men den uttrycks av andra väldigt ofta som man skulle kunna kalla negativt. Att du ska inte göra saker mot andra som du själv inte skulle vilja bli utsatt för. Men kristendomen har det positivt. Du ska göra för andra det du själv skulle vilja få gjort av dig. Nu blev det lite fel i citatet, men ni förstår vad jag tycker är det viktiga. Att det är alltså en plikt att göra gott. Gudrun, här är jag. Är du? Jag är här. Ja, men du börjar. Det här var ju intressant. Du tar med dig det och tar med dig det in i politiken. Då kanske det du har jag gjort länge. Ja. Vi ska höra med Veronica här. Du har också varit med på gudstjänsten här. Vad kommer du att ta med dig? Ja, rent konkret så gillar jag Lennart Holmners predikan när det var ett sanningens ord indränkt i nåd. Att orden ska vara indränkta i nåd, det tyckte jag var jättebra. Och i och för sig den riktade ju sen till politiken. Att kunna liksom stå upp för det som är sant och vara tydlig och säga vad man vill. Och att så här är det. Nu applicerar jag direkt i min politik och arbetar politiskt. Men också nåd, förståelse för att om det blir fel. Och kristdemokratin har ju ofullkomlighetstanken i sig, så att ingen är fullkomlig. Jag ser, ni har ju de där fem byggstenarna, om jag inte minns fel. Då är det en tanke. Ofullkomlighetsprincipen tror jag till och med ni kallar det. Precis. Vad lägger du i det då? Ska det finnas förlåtelse för allt i ett samhälle? Nu du säger för allt, allting har en bedömning, men alla är... Alltså ingen är fullkomlig. Alla kan göra fel. Och man har rätt till en ny chans. Eller liksom en ny... Ja, och i politiken tar jag med mig. Men gäller det också ensamkommande afghanska killar? Hur tänker du då? Utveckla frågan. Nej, men jag tänker att om man som asylsökande i förtvivlan begår brott som inte man ska göra. Ska man avvisas då alldeles utan prövning, eller ska man få en chans till? Ja, alltså nu blir det ju lite bedömningar i vilka slags brott och sådär. Men jag säger att alla människor har rätt till en chans. Och sen måste ju bedöma anledningar, konsekvenser och allting individuellt. Men självklart har varenda människa en ny chans. Mm. Jag tänker så här nu då. Nu berättar ju du att du gick i söndagsskolan när du var liten. Det kanske du gjorde också, jag vet inte. Veronica, ja, jag har gått i kyrkans barntimme i olika församlingar, och jag har även varit aktiv här i Pingstkyrkan. Hur tänker ni om Gud? Är det en viktig faktor i ett sekulärt samhälle? Där har jag svårt att säga ja till den frågan. Personligen tycker jag inte det. Men jag tycker att det som religionen bär med sig, de etiska normerna och värderingarna, det är jag ju glad för att mitt parti är präglat av.
Och jag tycker att stora delar av samhället är det, men där det behövs ännu mycket mer. Och där vi har en utveckling idag som behöver mer solidariska markeringar. Det kom också in i predikan, alltså risken för att vi nu är inne i en väldigt, väldigt stark individualisering. Där var och en ska göra sitt. Och man behöver inte bry sig om vad innebär det här för mina kollegor, mina grannar, för samhället i stort. Men du Gudrun, får jag bara be dig förtydliga. För att för mig är det en stor skillnad mellan en sekulär stat och ett sekulärt samhälle. För min del är jag absolut för en sekulär stat. Vi ska ha icke-konfessionella skolor. De offentliga skolorna ska vara icke-konfessionella. Det ska inte vara något snack. Men samhället kan mycket väl få vara kristet, präglat av människor som bär en kristen tro. Därför tycker jag det är lite besvärande att man vill förbjuda konfessionella skolor. Alltså föräldrar, organisationer, kyrkor som bär en tro och som vill dela med sig av det till sina barn och ungdomar. Borde vi inte ha den friheten i Sverige? Religionsfrihet ska vi absolut ha, och jag tror att det är jätteviktigt både att kristendom och andra religioner får förekomma, att de ska vara, att man inte ska förföljas eller bli utsatt för någon diskriminering på grund av att man tillhör den ena eller den andra religionen. Men sen tycker jag att samhället, alltså staten eller kommunen, när det handlar om vad vi finansierar för utbildningar som i skolorna, att det ska vara utan en specifik religion. Man ska lära sig om många religioner där. Så religionsfriheten har alltså en gräns för dig? Den ska gälla i mitt privatliv, och den ska inte få hindra mig i yrkesutövning eller så. Men den ska inte ha en stor plats för en enda religion i utbildningen. Och du tänker att då kan man inte som förälder eller som kyrka då få utöva det. Då sätter ni en gräns. Statliga medel ska inte gå till kyrkor som vill vara huvudmän för friskolor till exempel. Med sådana inslag. Vad tänker Däremot du? Så får det ju förekomma alltså, sådana här möten och mycket, mycket annat. Ja. Och ska uppmuntras. Vad tänker du, Veronica, där? Hur långt tycker du att religionsfriheten ska sträcka sig? Det blir så svårt när du säger religionsfriheten, hur långt den får sträcka sig. Alltså det, om man ska sätta gränser eller inte. Men om vi talar om konfessionella skolor, så är jag ju själv upprörd över Socialdemokraternas. Det är ju Socialdemokraterna som går till val på att förbjuda alla konfessionella friskolor. Och då känner jag att med en mångfald som skolan, att föräldrar ska kunna liksom ha inflytande över sina barns utbildning. Men samtidigt så har vi ju skollagen som verkligen styr. Därför är det ju fel att förbjuda. Det är alltså det friskolorna och även de konfessionella skolorna bidrar till liksom en mångfald och berikar skolan. Och det är just det här med värderingar. Alltså kristna värderingar eller man kanske... Ja, om du säger att ja, men konfessionella friskolor. Man följer skollagen, det ska inte finnas religiösa inslag i utbildningen. Men just hur man bygger upp en friskola med de värderingar som finns då kanske inom religion, det tycker jag är berikande för samhället och för skolan. Det är lite olika ingångsvinklar där. Jag tänker det skulle vara roligt också att få höra lite. Ni är ju egentligen primärt människor och inte politiker. Eller hur är det där? Är man politiker eller jobbar man? Det är ju ett förtroendeuppdrag. Ja, det kan vara en bra fråga egentligen. Du kanske har varit politiker så länge så att det är en del av din identitet. Nej, det är en del av min identitet, men jag är ju definitivt människa först. Ja. Fram till 70-talet innan jag började engagera mig politiskt. Som hör ihop med både min uppväxt och vilka möjligheter välfärdsstaten gav mig till en klassresa som har varit väldigt häftig. Och som jag är tacksam för och där jag tycker jag behöver betala tillbaka. Men det är också att jag var mer aktiv under 80-talet. Sen har jag behövt ha en lång paus. Och där vi kan säga att samhället å andra sidan, när jag jobbade på myndighet då, så fick man inte vara öppet politiskt aktiv. Då fick jag välja.
Sen har jag blivit pensionär och då har jag fått rätt att vara politisk. Då har du liksom kommit igen. Men du, vad är det som drar dig in i politiken? Liksom? Vad är dina inre motivationsfaktorer? Ja, jag växte upp i Karlshamn som jag har nämnt. Och det var ett samhälle som var otroligt klassskiktat. Längst ner på botten så var de som högg sten i stora stenhuggerier som gick på export och mycket annat. Och överst var då de som ägde stenhuggerierna och sen var det massor av gränser däremellan. Och jag var ganska långt ner. Då kunde jag inte begripa riktigt vad det där var, mer än att det var helt uppenbart att vissa hade pengar mycket och några hade mycket mindre. Men, och det var konkret. Men sen att man hade väldigt olika värderingar, det var ju fullkomligt obegripligt. Och det där fick inte jag kläm på förrän jag själv började studera. Och sen så gick jag då in i Vänsterpartiet som vill hantera det här med klassklyftor och orättvisor. Och det var också det jag ville med min utbildning. Alltså via juridiken kunna göra rätt och mera rättvisa. Sen upptäcker jag ju då bland annat att jag är kvinna i ett väldigt mansdominerat yrke. Och det innebar en hel del negativa effekter. Och så kom jag då i kontakt med kvinnojour och annat som visade på ännu större problematiker i relationen mellan könen. Så där kommer då att jag kombinerar klass och kön. Och jag är uppenbart också feminist, som jag också är glad att partiet står för. Och som är ett måste för mig. Och sen kan vi ju säga, som också berördes i predikan idag, att vi har en väldigt stor utmaning oavsett om vi håller med om de här maktskillnaderna som jag nämnde nyss i klimathotet. Nu har du varit jättetydlig men gett oss en liten beskrivning. Hur var det för dig, Veronica? Hur började det politiska engagemanget för dig? Ja, det började också på 70-talet. Nej, men jag var intresserad. Min mamma var engagerad politiskt och min morfar. Och det var mycket politik i familjen och släkten. Men när jag vad som avgjorde att jag blev kristdemokrat, det var i 1998. För du har inte alltid varit det, va? Nej, jag har inte det. Jag har faktiskt varit centerpartist och moderat också. Oj. Men det är länge sedan nu. Det har preskriberat. Vart är du på väg någonstans? Absolut inte. Har jag varit kristdemokrat sedan 98, det är ändå 20 år. Så att det är mitt parti. Och det var två saker, för att vara kortfattad och koncis. Det var uttrycket att ingen ska hållas tillbaka och ingen ska lämnas efter. Det är liksom kristdemokrati för mig. Att man ska kunna, som jag som människa och individ, ska kunna bli framgångsrik, kunna driva kanske företag, lyckas. Men samhället ska alltid hjälpa den som kommer efter. Att ingen får lämnas därefter. Att vissa behöver mer stöd än andra. Men det är okej att lyckas. Och sen en konkret politisk fråga. Det var barnomsorgen. Min dotter är född 98 och familjedaghemmen lades ner en efter ett. Och alternativen när det gäller barnomsorg blev mycket, mycket sämre. Ja. Och är fortfarande så, tyvärr. Gillar du maxtaxan? Det var väl Göran Persson det, va? Ja, maxtaxan kom 2001, tror jag. Visst har det blivit billigare, men det blev ju... Nej, jag gillade inte maxtaxan. Jag gör fortfarande inte det, för det har fått negativa konsekvenser. Här har vi ju tydligt. Hon står ju till höger om mig, fast hon egentligen är till vänster. Det var lite roligt så här. Vad skulle du egentligen säga? Är på höger-vänsterskalan? Är Kristdemokraterna höger eller vänster? Nej, men alltså, vi kan inte säga att alla frågor så står vi till höger, för det är precis som du sa från början, att vissa frågor så tycker jag lika som Vänsterpartiet. Vi har röstat lika vissa frågor i kommunstyrelsen, KD och Vänstern mot alla andra. Okay. Och då blir alla, hur kan du rösta med Vänstern? Ja, men då är det just solidaritetsaspekten, okay, att ingen ska lämnas därefter. Ja. Och till höger då, när är ni längst till höger då? Det är kanske skatter bland annat. Hur då? Är det för att ni vill ha mer skatt eller mindre skatt? Eller? Nej, men alltså Umeå kommun har de absolut högsta kommunskatterna i hela Sverige. Men vi säger att när det finns utrymme ska man sänka skatten. Och att eget sparande är också välfärd. Att man kan liksom
ha liksom makt över dina egna pengar för att kunna ja, välja själv vad de ska gå till. Men samtidigt så är jag ju inte mot skatt. Alltså, vi ska ju betala skatt, men det får ju finnas ett visst mått av det hela. Man kan smsa in frågor här. Och det är ett helt gäng frågor som har kommit in. Och jag ska vaska lite grann här. Det är allt ifrån friskolor till om ni fick egen majoritet. Ja, det kan ju vara en rolig fråga. Ponera att Vänsterpartiet skulle få egen majoritet i Umeå fullmäktige. Vad är det första ni skulle göra då? Mycket mer satsningar på välfärden. Ja, men en sak, inte mer så där allmänt, utan vart någonstans? Är det äldre eller är det bättre ungdomsgårdar? Eller vad? Beslut nummer ett. Då är det en jättesvår avvägning. Jag skulle vilja säga mer satsning på barn och äldre. För där är vi i två krislägen som är väldigt problematiska. De äldre som har bjudit upp det här samhället och sett till att i alla fall har blivit den välfärd vi har nu får inte skörda det de borde få. Och sen har vi de som är i starten på livet och där jag tycker att det behövs oerhört mycket mer för att det ska vara solidariskt, att ingen ska hamna efter, som du nämner. Och det jag skulle vilja säga då, att vår mer marxistiska tolkning är ju att vi ska ta av var och en efter förmåga och ge till var och en efter behov. Och där tycker jag det här med behov är väldigt underskattat idag. Men då tänker du att då blir det inte 20 barn per vuxen i förskolan utan 7 eller 8. Ner på 15 som är normen sedan jättelänge men som kommunen inte lever upp till. I vår familj har vi varit 2 vuxna på 3 barn. Jag tycker det är för mycket med 15 barn på en vuxen. Men nej, inte på en vuxen. Ja, det är per förskola. Ja. Förlåt, då förstod jag. Per avdelning. Okej, hur många vuxna är man då? Då är man 2-3. 2-3, alltså 5 barn per vuxen. Max. Okej. Men om Kristdemokraterna fick egen majoritet i fullmäktige, vad skulle det första beslutet vara? Nu fick du lite chans att förbereda det här. Ja? Nu har du programförklaringen klar här. Nej, men jag måste lyfta upp min, om man säger mer pengar till välfärd. Jag lyfter ju valfrihet. När det gäller äldreomsorgen, fler möjligheter när det gäller boenden och liksom att kunna välja själv var du vill bo när du blir gammal. Så det är mycket satsningar inom äldreomsorgen som är... Men det låter ju som att ni skulle nästan kunna... Nej, hon är inte för valfrihet. Ja, det var ju... Jo, det är jag, men med gränser. Jag vill inte ge det till riskkapital. Ja, jag såg... Ja, vi ska lämna det där. Ja, vi tar någon sån här värderingsfråga också. Bör sam... Ja, nej, men... Det har allt varit, tror jag. Ja, jo, det är sant. Det är bra. Vad rolig du är, du. Har ni så här roligt i fullmäktige? Du... Ja, men det har vi inte i fullmäktige. Det är sällan vi skrattar där, men vi skrattar ganska mycket i partiet. Ni gör det, ja. Vi har en fråga här om en klassisk sån här kristdemokratisk fråga. Då. Bör samhället värna mer om kärnfamiljen, mamma, pappa, barn? Eller ska samhället vara öppet för andra familjebildningar? Ja, vem vill börja? Vad tänker du, Veronica? Jag tänker att familjen är liksom den centrala kärnan. Alltså det är ju, för ett barn så är dess föräldrar absolut viktigaste personerna i livet. Sen kan familjen se olika ut. Så att jag gör ingen, alltså, det är liksom, oavsett om det är samkönade par som har barn eller om det är mamma, pappa, barn, så är det liksom det viktigaste konstellationen, oavsett hur familjen ser ut, så är det viktigast för barnen. Och det gäller att barn får en trygg uppväxt. Vad är din kommentar där om? Trygg uppväxt och trygga vuxna. Och det måste inte vara de biologiska föräldrarna. Du har ju haft en partiledare som tyckte att kärnfamiljen skulle dödas. Vad säger du? Ja, som enda mall och enda norm så måste den dödas. Men sen kan jag tycka att det finns många varianter på kärnfamilj och på andra familjer. Och där vi kanske har kärnfamiljen som klassiskt då, mamma, pappa, barn. Men där det finns andra
konstellationer. Och det jag själv också är fascinerad av, om att man skulle ha öppnare gränser, att det inte bara ett barn angår, inte enbart de biologiska föräldrarna, inte enbart de vuxna barnen bor med, utan att vi är många fler som skulle engagera oss i barnen och kunna vara stöd och trygghet och våga markera också, till exempel ute på gator och torg när någonting går snett eller när någon är ledsen. Vi ska bry oss väldigt mycket mer, och det måste börja i den lilla familjen, om jag får säga så. Men det måste också vara spritt i samhället, att vi får det tryggt, för att inte få in våld och desperationer och så. Mm. Biologin då, hur stor betydelse har det för ett barn som växer upp? Det är ju en av anledningarna till att jag är ju pastor och står ju starkt i den kristna myllan och tänker att det är väldigt betydelsefullt för barnen att få en nära relation till båda sina biologiska föräldrar. Det verkar ju nästan som Vänsterpartiet inte tycker att biologin har någon betydelse alls. Jag tror att den har betydelse, men forskningen visar att det är väldigt olika. Det är också otroligt mycket beroende på hur argumenterar vi och vilka normer finns ute i samhället. Säger alla att det här är viktigt, då blir det ju det. Men skalar vi ner och ser kanske de som har vuxit upp i en fosterfamilj eller har varit adopterade, det kan hända att de har otroligt goda relationer till de som är sociala föräldrar. Och jag tror att det är det viktigaste, oavsett då om man är biologisk förälder eller invald på något sätt. Det biologiska är inte tillräckligt. Någon kommentar från dig där, Veronica? Nej, men alltså, det är tillbaka trygghetsaspekterna, att jag tror det är viktigt att varje barn, och det enligt barnkonventionen är det ju så också, att varje barn har rätt att veta sitt ursprung, alltså veta, och då är det ju biologin också, veta mamma, pappa, de biologiska föräldrarna. Sen så ser ju samhället olika ut och det finns olika konstellationer, och där gör inte jag någon bedömning att den där familjen är inte lämplig eller så, utan det viktigaste är ju barnets, alltså tryggheten i det. Och sen är det ju faktiskt också att kärnfamiljen är ju det som är majoriteten, alltså det är ju det som är det största i samhället bland konstellationer så. Några helt andra, vi byter lite spår så där. Vad har du för bok på ditt nattusbord just nu? Vad är det som ligger överst i läsningen? Det är Tankar för dagen av Bob Hansson. Okej. Vad har du fått? Vad är den senaste goda tanken du har fått liksom, som du tänkte det där? Det kan jag inte precisera. Nej. Men jag tycker han har en väldigt god humor i sina livsråd. Okej, och lite för att få lite reflektion, lite utanför boxen sådär. Mm. Vad har du på ditt nattduksbord? Jag har fyra böcker. Fyra böcker, det är lite olika. Ja, det är jag väldigt... svarar på överst. Nej, men det mest intressanta som jag läser senare. När högern stal feminismen, det är sveket av socialdemokraterna. När högern stal feminismen. Det var... Ja, precis. Det var faktiskt min sambo som kom med den från universitetet. Här ska du läsa någonting om feminism och svek. Ja, det är väldigt intressant. Men det intressant. Var lite roligt. Jag uppfattar det ju mer som att det är vänstern som har stulit feminismen. För... Jo, men då visar sig att boken var skriven 1998. Så okay, att det har hänt lite grann i det. Men sen har jag också både Bibeln och en deckare av Marie Ljungstedt. Okej, okay, men du har Bibeln på nattusbordet. Vad läser du då? Ibland, jag ska säga, Bibeln har jag alltid haft på nattduksbordet under de senaste 30-40 åren. Men jag kan inte säga att jag är daglig läsare. Ja, men den ska liksom ibland, vara där. Ja, precis. Ibland kan jag bara slå upp att nu jag känner att nu måste jag läsa Bibeln, och kan jag bara slå upp den och läsa och se om jag får någonting av det. Alltså, något. Ta en tumvers bara sådär. Så det är ju lite farligt, vet. Man kan ju få ett och annat ord då som är typ om Judas. Ja. Det har inte hänt. Men jag, alltså, det händer så. Och sen så har jag också favoritbibelverser. Du har det? Ja. Har du det? Du gick ju sådana. Har du någon? Det här har jag inte tänkt att fråga, men det var Veronica som förde in tanken här. Läser du Bibeln? Inte ofta, men jag kollar en del citat ibland som jag tycker har värde. Gyllene regeln nämnde jag ju nyss.
Jag tycker också att det är fascinerande. Andra exempel som kom upp i predikan idag, den här kvinnan vid brunnen, förstås. Och den förlorade son, även om han inte blev förlorad forever. Och det var ju det som var det viktiga där. Sen tycker jag ju också någonting som vi borde tänka mycket mer på. Det är ju också när Jesus drev ut månglarna ur templet. Du tänker på det lite är väldigt klassiskt, eller tidstypiskt idag tycker jag, som vi skulle tänka oss för när vi har vinster i välfärden. Du tänker att Jesus var, alltså den bilden av Jesus som vi ger är lite för snäll då? Han borde vara lite mer arg typ? Måste inte vara arg, men bestämd. Ja, okay, ja. Och det där tycker jag också är en väldigt stark etik, att vi inte ska låta de som redan har väldigt mycket få ännu mycket mer. Du, vad har du för... har du något så här favoritord? Gyllene regeln är ju redan taget, men du kan ju ta det också om du... Ja, det var ju kristdemokratin där vi pratade om att behandla andra som man själv blir behandlad. Men jag har faktiskt, nu kan inte jag säga att, jag kan inte säga vad det står i Bibeln. Då tänker jag på salmen, blott en dag. Som din dag är, skall och din kraft vara. Och det är liksom en text som jag har burit med mig i jättelänge när jag hade svårt att, oavsett hur tungt livet kan vara i vissa lägen, att alltså, som din dag är ska och din kraft vara, att man får kraft, man tror inte att man kan klara av saker och ting, så kan man ändå. Det går ändå, ja. Ja, det är Nina Sandells fantastiska psalm. Det är ju en kvinna, en feminist på 1800-talet. Jag vet inte om hon skulle ha beskrivit sig så. Det ordet fanns inte då. Nej, jag har funderat faktiskt på just ordet feminist, för att det är ju lite diskriminerande för oss som är män. Men det kan vi ta en annan gång. Det kan ni fundera på. För jag är för jämställdhet, så jag tänker att det är ju det handlar om. Och då det är skulle... det som är syftet med feminism. Ja, nu försvann ljudet. Kan vi hjälpas åt att ordna det? Ja, så. Jag tänker, vi avslutar med en liten fråga. Får jag bara svara på det? Ja. Syftet med feminism är ju att vi ska få ett jämställt samhälle. Ja. Helt så rätt. Då är vi kanske ens. Ja, vi står tillsammans. Jag är för jämställdhet. Jag tänker bara att vi är lite olika, män och kvinnor, men vi ska vara jämlika. Olikheterna är ju en tillgång, inte ett problem, tänker jag. Det gäller att ta vara på dem också. Till slut så här, kyrkan, nu är ju ni... Skulle jag också vilja diskutera, men vi får ta en annan gång. jag tänker något måste jag ju säga som retar. Vi kan inte vara för snäll här. Nu är vi ju i en kyrka. Och vi är en kyrka som, trots att vi inte får vara med i alla delar av samhället, ändå vill engagera oss. Jo, men du tittar på mig lite sådär. Alltså, vi är ju huvudman för en friskola som ni vill förbjuda. Det är ju lite jobbigt, tycker jag. Så det gör att jag kan inte rösta på dig. Nej, men jag skulle vilja. Jag gillar ju dig. Okej, men tack för det i alla fall. Ja, i alla fall så tänker jag så här, vad har ni för förväntan på oss som kyrka? Vad tänker ni att vi skulle kunna bidra med för att bygga det goda samhället? Vad säger du, Veronica? Ja, först och främst tycker jag det är jätteroligt och spännande att bli inbjuden på det här sättet, att politiska partier har, alltså de samtal ni har haft. För under hela tiden min politik, eller det håller på med politik, så har inte det skett. Då har det varit sagt att nu ska vi debattera utrikespolitik eller någonting specifik fråga. Så jag tycker det är härligt när värderingar får ta plats. Sen så, civilsamhället är otroligt viktigt. Det är liksom en kraft eller makt, eller inte, makt är kanske negativ, men en stark faktor i samhället som samhället måste ta mer tillvara. Alltså, kommunen kan inte göra allt. Kommunen, vi kan inte liksom säga att jättehög beskattning och så tar vi alla skattemedel och så ser vi betalar för att det ska bli gjort. När det gäller kyrkor och religiösa samfund och där människor har samlats, eller kommit samman för att arbeta för en sak och ha en värdering som behövs i samhället, så är det otroligt viktigt.
Du tänker att staten och kommunen kan inte göra allt. Därför behövs civilsamhället eller speciellt och kyrkorna. Vad tänker du? Jag håller med om den beskrivningen. Däremot så tycker jag att det finns ett ansvar för stat och kommun att stå för välfärd. Att vara ett skyddsnät för alla, absolut. Och kunna garantera rätten till utbildning och så. Men sen tycker jag kyrkor och andra ideella organisationer har oerhört viktiga uppgifter. Att ta initiativ där man kanske ännu inte har upptäckt problem. Jag kan ta kvinnorsjourerna som ett exempel på det. Där det har länge varit de som har drivit på för att vi ska ta mäns våld mot kvinnor och barn på allvar. Det är också andra situationer där samhället inte riktigt hinner med att vara organiserat. Och där det kanske finns ett visst motstånd. Jag tänker på flyktingströmmen. Jag tänker på de utsatta EU-medborgarna som kom. Och där Pingstkyrkan också har betytt väldigt mycket. Jag har sett Roland här. Jag vet inte om han är kvar. Han vinkar. Men där vi har haft ett samarbete för att försöka stödja dem. Men där vi inte fullt ut har fått kommunen med på banan. Eller väldigt sent, tyvärr. Och med väldigt lite. Men, så det finns alltså många sådana ytor där ideella frivilliga krafter bygger på och gör ett mycket, mycket mänskligare samhälle. Vi kan inte alltid ha, så att säga, välfärden enbart i byråkraternas händer. Det blir nog väldigt stelt och stumt. Det behövs grundplattor, men det räcker inte. Det är nästan som man skulle kunna klippa ut det där och klippa ner det där. Och så skulle man kunna göra en liten rolig sak av det. För nu sa ju du någonting som Vänsterpartiet inte brukar säga. Staten och kommunen kan inte göra allt, säger du. Och det tycker jag är bra. Ja, det tror jag inte jag är ensam om som vänsterpartist att säga. Du, jag tänker så här, till slut nu då. Jag är ju, ställer ju frågorna här, men jag är ju också pastor. Vad skulle ni vilja fråga mig om? Eller har ni något medskick till mig som ni tänker att det där skulle nog vara bra att han tänkte på? Jag tycker, det glömde jag att göra, jag vill också tacka för inbjudan. Jag tycker det här har varit en positiv upplevelse. En känsla av en väldigt fin gemenskap bland er. Härligt sol, mycket skratt. Och tror jag spännande samtal vid borden förutom vad vi fick uppleva tillsammans i salen. Så bygg mer på, eller ännu mer på, gemenskaper och solidaritet. Och sen fick jag information av dig vid fikabordet nu att ni också har internationella projekt. Det finns mycket som jag tror är otroligt viktigt som går att göra ännu mer av. Men tack. Fortsätt. Vad säger du, Veronica? Vad skulle du vilja skicka med, eller vad har du för fråga till mig? Eller kanske ett gott råd? Nej, men en fråga har jag inte precis just nu. Men jag tänker att kommunen har ju startat upp ett interreligiöst samverkansråd. Mm. Där vi är två politiker från kommunen, bland jag och Margareta Röngren som är kommunalråd. Och där kyrkor och församlingar som får statligt stöd av, vad heter det, SST? Statligt stöd till trossamfund. Tror jag. Ja, just det. Och där Pingstkyrkan är med. Så att vi har ju liksom, där vi då diskuterar frågor, vad som händer i samhället. Så det blir ju en kommunikationslänk egentligen, alltså kyrkor mot kommunen, som kan nyttjas bättre. Jag tycker vi har liksom, det har varit en inkörningsprocess lite grann, så att vi har inte riktigt fått den fulla potentialen vad rådet skulle kunna göra, tycker jag. Jag är jätteglad över att ni kom till oss och hälsade på oss. Vi uppskattar er. Vi kommer att följa er ännu mer nu när vi har fått träffas lite grann så här och fått ett ansikte bakom politiken. Och jag vill tacka er för att ni kom hit. Ni ska få en handbok för pastorer. Och det ska du helt enkelt få, för jag har varit med och skrivit den. Jag har skrivit om pastorn i det offentliga rummet. Får du se hur jag tänker. Tack Gudrun. Och Gud välsigne dig. Tack Veronica. Och Gud välsigne dig. Tack så mycket. Då får vi förbereda våra partikamrater att det blir predikningar i valrörelsen.
Och på det sättet så avslutar vi Pingstpuls den här söndagen. Nästa gång vi har Pingstpuls, då får vi besök av Anders Ågren och hjälp mig, Hans Lindberg. Ja, det borde jag naturligtvis kunna i huvudet, kommunalrådet och oppositionsrådet. Det blir den sista söndagen i maj på självaste morsdag. Tack ska ni ha och varmt välkomna tillbaka.